Vi måste låna här borta. Så det är ju spot. Hej allihop och hjärtligt välkomna till andra avsnittet av The DRI Spot. I dagens video så bygger vi en liten bank, och när jag säger vi så menar jag Steffen och Love. Så jag hoppas verkligen ni gillar den här videon, så nu kör vi igång. Så let's build it! Ja, okej, okay, då var vi tillbaks. Och som jag sa förut skulle vi börja bygga på banken nu. Och det är det vi har gjort. Så nu har vi kommit så här långt. Så om vi går lite åt sidan här, så vi har lagt upp som en hög med jord. Sen så har vi lagt på lite betong på nu, bara där vi hade kvar, för att det ska bli lite stabilt och fästa ordentligt. Så den här högen är typ bara gjord av jord och lite sand och så. Sen här har vi lite sten vi ska lägga sen senare uppe på här. Och de här stora stenarna ni ser här på sidan, det är de vi ska ha som själva åkytan sen. Så vi bygger hela banken av såna här gatustenar, för det blir... Ja, det går åt mycket mindre material och det blir billigt och så, och det blir en riktigt bra åkyta. Och det blir mindre jobb också. Och sen på baksidan här har vi typ några prickiga stenar här som jag tog hemifrån mig, som är till för att hålla allting på plats, så vi ska kunna lägga upp sand och allting mot dem. Ja, så att allting ligger på plats och så. Så det blir skitbra. Det blir asbra när banken är klar sen, för då kommer man typ droppa in här, linea ut i parken, vända där, åka tillbaks. Och jag tror vi ska bygga en spine typ här någonstans sen, en liten spine. Sen kommer man också kunna gapa från den här över gräsgapet hit. Så det blir många nya spots att köra på. Men i alla fall, nu ska vi inte göra så mycket mer idag. Vi kommer tillbaka nästa gång vi bygger här, så fortsätter vi på videon då. Så vi hörs då. Okej, då har vi lite uppdatering här då. Nu har vi fått på ett lager betong här i bakkant, eller cement är det faktiskt. Så vi håller på nu och ska försöka bygga upp en bra grund här bak, så att de här stenarna sätter sig bra, så att vi kan bygga upp hela banken mot det sen. Och Steffa håller på att blanda lite betong, eller cement är det. Svara? Ja. Nej. Oh, bästa skämtet idag, Love. Nej då. Får se, vad har du på tröjan? Jäklar vilken solnedgång. Cement är nice. Här har vi musik också i parken. Okej, vi har börjat fundera, vi vet inte vad det här stället ska heta. Så om ni har några idéer kan ni kommentera vad ni tycker vi ska döpa den här parken till. Nej, men de kan skriva förslag. Ja, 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 då säger du så här, det får du heta. Nej, men skriv förslag så gör vi en omröstning sen. Så ska Love välja sen, för han blir så ledsen annars. Jag kommer hem till dig. Okej, okay, men vi blandar lite mer betong här nu, så nu ska vi slänga på det. Sen så försöker vi få på de översta stenarna här innan vi åker hem idag. För som ni ser börjar bli mörkt nu. Vad gör du här då? Vi blandar betong. Cement. Ja. Ja, det är viss princip. Men skulle du ha haft ett bar så kan man göra barspringar eller annat. Ja. Antika hand. Vi drar ju inte längre sten. Ja. Ja, men vadå, de ska... De går kant i kant. Ja, men vi kör då. Vi kör ju över så långt som vi kan. Shit, den är grön. Va? Ljuset är grönt. Ja, det är grönt. Ja, men det blir ju... Jag har en oris. Den där är typ grön. Ja, den är det. Vadå typ grön? Den är ju grön. Följ Lovkindelskoter. Så blir det jättebra, vet du. Skiten, det var den, tror jag. Det gör ju ingenting alltså. Men man kan ju lägga den längst ut, tror jag. Man kan lägga den längst ut här. Ja, men jag har ju mätt allt efter de här. Ja. Glid då. Samma sak på tekniken idag när jag skulle bygga mitt jävla hus. Ja. Det blir liksom lite luft. Det är luft och luft. Mm. Då kör. Shot, vänta. Shoten är inte riktigt det är det ser det. Ja. Nu gick jag bara att sätta ner. Jag skrapar ner den här så mycket jag kan. Det här, skrapar ner. Nu filmar jag.
varför är jag så dålig på det? Bara trampa lite på det. Lite mjukt alltså. Okej, nu är klockan typ 10 här och vi ska avsluta och packa ihop nu. Så det här är där vi har hunnit gjort. Vi har fått på den övre raden med stenar nu och typ vägt in det, så det blir nog jättebra. Sen har vi lagt en sten här i nederkant för att hålla dem på plats. Så vi ska åka och hämta två till som där stenar nu. Så det blir hur bra som helst. Så har vi murat lite här på sidorna för att hålla allting på plats. Och sen har vi bara en baksida här med lite tjockare stenar. Så det blir hur bra som helst. Så imorgon ska vi bara lägga på de sista stenarna här nere och mura fast dem. Och sen ska det torka, så fixar vi allting. Så det blir hur bra som helst. Men vi tar en paus här igen, så kommer vi tillbaka nästa gång vi bygger här. Så kör upp! Ja, okej, då är vi tillbaka här nu i parken igen och nu är det ny dag, så nu är det dags för en liten uppdatering. Så igår la vi på de översta tre plattorna, så nu har vi lagt på två av de nedersta. Och så ska jag lägga på den sista nu precis. Och vänta, just det, jag har jättehög ljusstyrka för det var ju mörkt igår, så nu är det bättre. Så det första vart nog jätteljust. Men i alla fall, nu har vi lagt på de två. Och sen har jag fått hacka ut lite här i asfalten. Så att de ska komma jämnt, för det var lite mindre avstånd här än vad det var där borta. Så nu ska jag blanda cement och lägga i här. Och sen ska jag sätta fast den sista plattan. Sen ska vi nog putsa lite på sidan och fixa till lite här uppe. Men i alla fall, sen är det typ klart. Så ja, jag filmar lite när jag fixar det här. Så får vi se hur det blir. Så ska jag bara härda över natten sen, så går nog att köra här på fredag eller något. Så filmar vi lite klipps då. Men vi fortsätter att bygga nu. Sätt den. Ja. Jag undrar, det är billigare än att ta taxi. Så se vilken pizza är din då. Visa. Alltså, den här. Jag äter ost bara för det är gött. Kan jag ta en här? Det finns också två här. Eller tre. Nu undrar bara hur många jag kan ta en sån här. Ta en sån här. Det är rejka på. Det här är ju asnice typ, man håller på och bygger och så, och bara sitter och chilla och äta pizza typ, ute i solen. Gillar inte de här? Nej. Kommentera om ni gillar feferoni. Love älskar jag. Jag fattar inte hur du kan äta dem. Fattar inte hur du inte kan. Kommentera vad ni tycker om dem, jag tycker inte de är goda. Love, ska du sjunga lite? Nej, jag ska inte. Du tyckte det var så bra när jag sjöng med dig så här. Parken blir så jävla bra. Okej, min mobil är... Vi kommer tillbaka senare när det där är klart. What the fuck? Jäklar. Bara för att jag kan. Lösa en Pepsi när en halv. Dab. Okej, nu är allting med banken klart. I stort sett. Det är bara lite högst upp och jag sen. Så nu har vi putsat i alla skarvar och hällt på lite vatten. Så ska vi lägga på plasten nu så att det härdar bättre. Så det är typ det vi ska göra idag. Sen kanske vi fortsätter lite imorgon och putsar det sista och sätter på en plåt på rampen där borta. Men ja, det var väl typ allt vi hinner göra idag. Så kommer vi tillbaka till nästa gång. Så kanske vi kan köra lite i banken. Så kör! Säg hej då! Hej!